Ska vi gå till Apostlagärningarna, det första kapitlet? Jesus har ju mött lärjungarna under 40 dagar, talat med dem och liksom bevisat att han var uppstånden. Han undervisar om Guds rike under den här tiden. Under en måltid tillsammans med dem sa han åt dem att inte lämna Jerusalem, utan vänta på det som fadern hade utlovat. Det som ni har hört mig talas om, sa han. Johannes döpte med vatten, men ni ska bli döpta med helig ande om bara några dagar. De som hade samlats frågade honom: Herre, är tiden nu inne då du ska återupprätta Israel som kungarike? Han svarade: det är inte er sak att veta vilka tider och stunder fadern i sin makt har fastställt, men ni ska få kraft när den helige ande kommer över er, och ni ska vittna om mig i Jerusalem och i hela Judeen och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Alltså, jag tycker att det är en sån bra illustration på hur lätt vi har att uppfatta saker vi är med om, saker vi hör, saker vi läser, utifrån våra egna funderingar och erfarenheter. Jag minns inte i vilket sammanhang jag hörde detta, men det var en människa som sa: tro inte det du tänker. Tro inte det du tänker. Det är en väldig frestelse att tro ens egna tankar. Men ibland är de så påverkade av en massa andra saker. Och det är det jag uppfattar när jag läser den här dialogen. Lärjungarna är så uppfyllda av det framkommer ju lite nu och då under evangelieberättelserna att de var ganska uppfyllda av vilken maktposition de själva skulle få i det rike som de trodde att Jesus skulle upprätta. Och det påverkar dem i sin fråga här. Alltså, de hade en förväntan som inte stämde med det Jesus talade om när han talade om det kommande. Alltså det han ville att de skulle vänta på. Så väntan var en sak, men förväntan gjorde att de drog iväg egentligen åt ett annat håll. Och det fick mig att fundera på, är det så att vår förvrängda förväntan stör vår väntan? Alltså, vi missuppfattar vad väntan handlar om för att vi är så uppfyllda med vår egen förväntan. Det är ju egentligen problemet med Jesu ankomst, alltså hans första ankomst. Det som vi firar inte på söndag, utan nästa söndag går vi in i advent och firar att Jesus ska komma. Och när han sedan kommer, då är det ju ganska uppenbart, tycker jag, när man läser evangelierna, att det fanns en sån förväntan hos folket så de har svårt att ta till sig det Jesus säger om det rike han ska upprätta.
Nej, de är på jakt efter någonting annat. De vill egentligen tillbaka till någonting, medan Jesus vill ta dem framåt. Och det är deras förväntan som styr det där. Nu ska jag säga så här, när man får privilegiet att stå här, då kan man ju kosta på sig och spetsa till en del kommentarer här. Men generellt sett ska man vara försiktig med det. Alltså, man drar lätt förhastade slutsatser av vad man tror att andra tänker. Det ska man vara lite försiktig med. Men jag tillåter mig att dra ut på en del kommentarer här för att fokusera vad det kan handla om. För att stryka under vissa saker. Så om du blir störd av att jag är lite uppkäftig mot en del av Bibelns berättelser, så hoppas jag att du kan leva med det. Det finns ju väldigt mycket i Bibeln om väntan. Har ni tänkt på hur mycket människor väntar i Bibeln? Alltså, jag tog bara helt snabbt en text som lästes förra helgen. Då temat i kyrkoåret. Den lästes inte här, men i väldigt många kyrkor så läste man från Matteus 25 om de 10 unga flickorna som väntade på brudgummen inför ett bröllop. Och de var 10 stycken, alla gick ut, alla hade facklor med sig om det skulle bli mörkt. Och alla somnade, för det tog tid. De fick vänta väldigt länge. Men 5 av dem hade varit smarta. De hade förberett sig för att det kunde bli en väntan. Så de hade tagit med sig olja till sina facklor. Medan de 5 andra, de tänkte att det löser väl sig. Men det gjorde det inte. Så de hade inte olja kvar när det blev dags att möta brudgummen och liksom gå in i festsalen sedan. Väntan. Så går vi bakåt lite grann, men egentligen framåt. Om man tänker på när Jesus hade fötts. Och Josef och Maria tar det lilla barnet med sig till templet så som det var föreskrivet. Och de bär fram honom i templet och de ska offra. Då är det 2 människor där. Simeon och Hanna. De kommer fram. Och ni vet, Simeon, alltså båda de här 2, de har ju väntat och väntat och väntat på Guds löfte. Alltså att Jesus skulle komma. Och plötsligt så finns han där. Och de kan lovprisa Herren. Och Simeon har den här härliga kommentaren. Nu äntligen kan du ta hem mig. Nu har jag sett det löfte som jag har levt på. Det har jag nu sett. Du har låtit mig se detta, Herre. Nu kan du ta hem mig. Nu behöver jag inte leva längre. Alltså, båda de här 2 väntade. Men de positionerade sig också så att de skulle kunna se när deras väntan gick i uppfyllelse.
Alltså, de hade kunnat vänta var som helst. Men då hade de inte sett det. Så precis som de där fem kloka tjejerna, så hade de hade ordnat med vissa saker för att de skulle kunna klara väntan och ändå vara med och uppleva det de längtade efter. David, Israels andre kung, som är en av de stora hjältarna i Bibeln. Han fick vänta på att den profetia och den utkorelse som han hade fått höra över sitt liv, att den skulle bli någonting av. Och här sker det ju på ett helt annat sätt, för att han har tillfälle att själv agera så att det blir en verklighet. Men han avvaktar. Så det är inte min sak att avgöra när detta ska ske. Det är Guds sak. Han får ta hand om det. Så här finns en väntan som på ett sätt är väldigt inaktiv. Det är inte hans sak att liksom pusha detta. Han tar inte saken i egna händer, utan han väntar på rätt tillfälle. Profeten Samuel, som är med och så att säga pekar ut David, han gör ju en upplevelse som en ung grabb i templet. Som är lite... Just i samband med väntan lite intressant. När han har lagt sig, han har utfört de uppgifter som låg på honom som en liten tempelgrabb. Och så går han och lägger sig, och så hör han hur någon ropar på honom. Och han tar för givet att det är prästen Eli. Så han springer upp till Eli och säger: "Här är jag, du ropar ju på mig." Och Eli fattar ingenting, för han har inte alls ropat efter honom. Så han säger: "Nej, nej, nej, gå och lägg dig." Och han går och lägger sig, och det händer igen. Och samma sak. Men den tredje gången, då anar Eli att det kanske är Gud som är och färde. Han kanske kallar på den unge Samuel. Och ni vet, då säger ju han något så förlösande till Samuel. Samuel, det kan vara Gud. Gå och lägg dig igen. Alltså vilken Guds relation han ändå måste ha haft. För han liksom hetsar inte upp den unge grabben över att Gud kanske är ofärd. Gud kanske vill tala till dig. Utan han säger: men slappna av inför det där. Gå och lägg dig igen. Gå och somna om. Och om Gud kommer, då ska du svara: tala Herre, din tjänare hör. Vad tror ni att Samuel gjorde? Alltså han var en liten ung grabb, så att det är möjligt att han sov gott. Men jag tror att många av oss andra, om vi hade fått det där tipset, "Men gå och lägg dig igen, kommer Gud så kommer Gud." Så många av oss hade haft svårt att somna. Ja, men vi hade legat och väntat och funderat och haft vissa förväntningar på vad som nu skulle komma att hända. Klokt råd av den gamle prästen.
Samuel, gå och lägg dig igen. Men var redo om han kommer och säger någonting på nytt. Och det får ju Samuel vara med. Vi går längre tillbaka i den bibliska historien, hamnar hos Josef. Han hade haft sina drömmar som han uppfattade var ett gudomligt tilltal. När man räknar på det där, så man tror att han är i 17-årsåldern när detta händer. Det tar 23 år innan Josef får se att det förverkligas. Vilken lång väntan. Men han verkar ha hållit fast vid den där drömmen. Så går vi till Abraham. En annan av dessa stora hjältar som helt sabbade. För när han inser att det går inte så fort som jag önskar, då tar han saken i egna händer och försöker fixa att amen, jag ska ha en arving. Jag ska ha en son. Gud har ju sagt att jag ska bli ett stort folk. Om inte Gud fixar det, får jag fixa det själv. Alltså, det verkar som att Abraham led av det vårt samhälle lider av idag. Vad är det? Jo, allt nu. Alltså vi har ju som samhälle väldigt svårt att vänta. Nej, det ska ske nu. Vi ska ha det här nu med en gång. Och så tänker Abraham. Så det är inte bara det moderna samhället som var sånt, utan även på den tiden så hade de svårt med väntan. Så det finns oerhört mycket väntan i Bibeln. Och mycket som man kan lära sig en hel del om. Och det står ju, det finns en tid för det, en tid för det. Alltså det finns en tid för att bygga upp, en tid för att riva ner. Det handlar allting om timing. Om man stressar på eller om man inte agerar, så man missar den tiden, det där fönstret, när det är möjligt att det ska hända som man längtar efter. Så det finns mycket att lära sig i Bibeln om väntan. Och då är det som man tittar på kyrkoårets texter och teman. Så förra söndagen, då var rubriken vaksamhet och väntan. Nu på söndag är det domsöndag. Då handlar texterna om Kristi återkomst. Och sen söndagen därpå, det är det första advent med rubriken ett nådens år. Och då handlar det om väntan på den kommande Messias för första gången då. Det är mycket väntan. Och förra söndagen så läste man ju i kyrkorna ganska, de som följer kyrkoåret, då läste man bland annat i Matteus 25 om dessa jungfrur som väntade på brudgummen och den där festen. Man kommer tillbaka till Matteus 25 också nu på söndag. I kyrkoårets texter. Och då handlar det om den här texten när Jesus skiljer fåren från getterna.
Och då är det ju, alltså, de här jungfrurna, de hade behövt förbereda sig. Men det var helt okej att de somnade allihop. Det var inga problem. Det var ingen som sa, men ni har ju somnat allihop. Ni orkar ju inte vänta. Ni får inte vara med alls. Nej, hade man bara förberett sig på rätt sätt så kunde man gå och lägga sig. Då var inte det ett problem. Så de var inaktiva under själva vänteperioden. Men i Matteus 25, alltså senare in i det där kapitlet, så är det ju väldigt mycket aktivism. Jag var hungrig. Ni gav mig att äta. Jag var törstig. Ni gav mig att dricka. Jag var naken och ni klädde mig. Jag var sjuk. Ni besökte mig. Ja, till och med de som satt i fängelse, som själva kanske hade gjort att de hamnade där. Även dem skulle man gå och besöka och visa omsorg om. Väldigt mycket aktivism i den väntan. Sen finns det en väntan i de här texterna som kommer på söndag. Som är lite intressant. Ska vi gå till andra Petrus brev? Här har Petrus i sitt brev ett resonemang om att den dag vi väntar på att Jesus ska komma tillbaka och upprätta sitt rike, den dagen dröjer. Men då säger han i det tredje kapitlet, vers 9 och framåt lite, det är inte så som många menar att Herren är sen att uppfylla sitt löfte. Han dröjer för er skull, eftersom han inte vill att någon ska gå förlorad, utan att alla ska få tid att omvända sig. Alltså, vi kan uppfatta att det här dröjer, det här tar tid. Men Gud har en tanke med det dröjsmålet. Så det finns i texterna nästa söndag. Alltså både den här aktivismen, betjäna människor omkring dig, men också att kunna slappna av och säga, ja Gud, jag inväntar din tid. Nu den har ju fått namnet på söndagen är ju lite, den öppnar ju upp för många tankar. Domsöndag. För vi kan ha olika uppfattningar om vad domen står för. Men det är en fråga om rättsskipning. Att det ska bli rättvisa inför framtiden. Och det texterna om det kommande riket är ju också oerhört hoppfullt. Det finns hopp inför framtiden. Det bör man ju egentligen sätta fokus på. Inte minst i våra dagar. Alltså det finns så mycket av negativa rapporter
som man inte kan fjärma sig ifrån. Man kan inte säga, men det där struntar jag i. Alltså, det finns ändå ett klimathot. Det finns ett makthot. Alltså det finns bekymmer. Men mitt i det där så finns det också ett hopp. Och det får vi hålla fast vid. Att Gud har ändå bestämt en dag för att rättvisa ska skipas. Och då finns det ju en kombination mellan Guds fruktan och tillit. Alltså Guds fruktan är ju ett ord som vi inte ofta använder oss av längre. Och det är ju inte, alltså det betyder ju inte att du ska vara rädd för Gud. Utan Guds fruktan används ju, det begreppet används ju mer i frågan om att man ska ära Gud. Man ska visa vördnad inför Gud. Man ska helga, heligt, helgat vare ditt namn. Att ha den inställningen. Så Guds fruktan och tillit hör ju ihop. Och under väntan kan det vara skönt att luta sig mot. När väntan blir nästintill outhärdlig, då kan man lita på att det hopp Gud har talat om, det kommer han att leverera. Sen ramlar vi in då i första söndagen i advent. Och Jesu ankomst till jorden. Hans födelse och allt det här. Och som jag sa när jag började, att en snabb läsning i evangelierna pekar ändå mot att det fanns en felaktig förväntan på hur detta Guds inträdande i den här världen skulle se ut. Och därför är det så många i Jesu samtid som inte förstår vad det är som händer. Och därför missar de Jesu erbjudande. De hade alltså en förväntan som inte stämde med det väntan egentligen ledde till. Och här är ju, jag tror att det här är någonting som vi kan brottas med. Vi kan göra det andligt, men också kan vi ju drabbas av det i det vardagliga livet. Vi har sådana höga förväntningar att när det väl inträffar, då orkar ju man inte med och njuta av det som inträffar. Det händer ju varje jul. Man har sådana förväntningar på den här helgen som ska komma. Många hade förväntningar inför semestern. Och en del av de förväntningarna, de resulterade i skilsmässa istället. För förväntan stämde inte med leveransen. Att hitta en balans mellan sin förväntan och det som kommer att hända. Det behöver jag i mitt vardagliga liv.
Men jag behöver det också i relation till Gud. Att jag förstår, vad är det Gud vill att jag ska vänta på? Vad är det vi väntar på? Alltså det är ju, det är Gudsriket, det är mästarens ankomst. Och det är rättvisa. För många år sedan var jag på en resa för att titta på befrielseteologi i Latinamerika. Och vi var en grupp från lite olika kyrkor som reste. Och bland annat besökte vi en katolsk mässa i Mellanamerika någonstans. Och prästen frågade församlingen, vad brukar ni be om? Och de hade en massa förslag på vad de bad om och vad man tyckte att man skulle be om. Och så sa prästen, ja, men det finns en sak vi aldrig får glömma att be Gud om. Och det är rättvisa. Och det slog mig att, ja, men det ligger oerhört mycket i det. Att be om Guds rättvisa. Om Guds rätt. Och då handlar ju detta att jag måste i min väntan på detta förbereda mig för Guds rätt. För hans rike. Och här är ju, här finns ett bekymmer i begreppet rättvisa. Och detta var ju någonting som Jesus hade att kämpa med under sin tid här på jorden. För det fanns en grupp människor som ansåg att detta med rätten var oerhört viktigt. Och Jesus går ganska ofta emot dem. Och det är egentligen jättemärkligt om man betänker vad var det som de tyckte var så viktigt. Ja, men det var ju lagen. Alltså Guds lag. Det var de laglärde som Jesus retade sig på. Hur kunde det bli en konflikt mellan de laglärda och Jesus? Alltså det är ändå så att rättvisa utan nåd leder ofta till legalism. Och legalism, det är något negativt. Att vara legal, att följa lagen, det är ju någonting att sträva efter. Men legalism, det skapar ett hårt samhälle. Så är det också för oss kristna. Alltså vi kan betona lagen så att nåden dör. Vi kan också betona nåden så mycket att rätten försvinner. Så det gäller att hitta en balans i det. Men vet, det finns ju ett begrepp, det pratar vi aldrig om utifrån ett andligt perspektiv, men i samhället, om man är rättshaverist, vad har man satt fokus på då?
Ja, men det börjar ju att man tycker att man har rätt. Alltså, jag har gjort rätt, men jag har inte fått uppskattning för det. Jag har följt lagen. Men det är någon tjänsteman på kommunen som snurrar till det, och jag får inte nytta av att jag följer lagen. Och går det för långt så blir man rättshaverist och blir man blir ett elände för andra människor. Och tyvärr blir man ju också ett elände för sig själv. För ingenting stämmer ju till slut. Man måste kombinera lagen med nåden. Så när vi väntar på Guds rättfärdiga rike, då måste jag förbereda mig både utifrån lagen, men framförallt utifrån nåden. Och det har vi ju talat om här i kyrkan. Jag har inte gått på alla söndagar här på slutet. Men jag lyssnade när Lena predikade om Galaterbrevet. Och alltså den här dualismen mellan de judekristna som tyckte att nej, men vi måste följa lagen, vi måste ha omskärelse, vi måste ha ordning på det här. Och så var det de där som kom utifrån ett icke-judiskt perspektiv och den traditionen med olika företeelser. Och då säger ju Paulus och hela församlingen enas ju om nej, det är tron på Jesus som är det viktiga. Punkt slut. Och ändå så höll de här judekristna på och talade om att nej, de måste följa lagen. De måste in i det här paketet, i det här systemet. De måste bli som vi. Jag tänker om alla blev som jag. Hemska tanke, ja. Men det är lätt att tänka så. Och bara de gör som jag. Så, du var inne på det. Var någonting i den texten som talade om ett testament och ett arv. Och jag tänkte, ja, det blev konflikt om testamentet. Det som händer i så många familjer. När någon dör. Man bråkar om arvet. Det gjorde man på Nya testamentets tid också. Fast det var ett annat arv. Ett mycket större arv. Och så tragiskt att man började bråka om det. Nåden kontra lagen. Så den här väntetiden, det beror väldigt mycket på hur vi hanterar den. Om den ska bli en vilsam, konstruktiv förberedelse för det vi tror att Gud vill göra med oss och in i framtiden. Vilka förväntningar har du? Väntar du eller orkar du invänta? Ska vi be en bön? Herre, vi väntar och väntar på att ditt löfte ska uppfyllas och förverkligas. Hjälp oss att hantera väntan på ett konstruktivt sätt så att vi kan betjäna dig
och betjäna människor omkring oss. Och ändå inte stressa upp oss. Utan kunna vila i väntan. Tack för att du fyller oss med din ande, med din kärlek och med din kraft. Amen.